kolla Liam utanför dig. Där är Jacko. Jacko blir så jävla täpan när han kommer in. Är det bara jag som är här? Det ligger inget vapen i närheten här. Och det ligger inte. Jag behöver hjälp, Liam. Singel redo för mingel är vi här. Singel redo för mingel. Jacko, det kommer bli one time. Var är jag? Vad fan vill de mig? Vem är det? Är det någon jävla tatt? Är det ni som skjuter på mig? Nej, men jag dödade han som sköt på dig, Jacko. Vad händer nu? Håller jag på med någonting här? Ja, det är alltså, du kan inte bara springa runt utan någon vapen. Du tar upp med F eller E. Nej, ja. Du kan se någonting. Jag ser någonting. Holy shit! Är du snälla? Du kan göra någonting med ditt liv. Jag går igång. Ja, jag gör det. Helvete.